baby, are you out for day? Oh yeah. Jag spelar Nick Valenti, heter han väl, va? Han är gangsterkung och han är kär i upp över öronen. Olive baby du, jag köpt något till dig. Öppna här. Gör det själv. Han har ingen distans till någonting. Allt hon gör är... Olive, du bäst du är. Du är världsklass. Hörru, jag kräks på det här. Det är en väldigt rolig kombination med en gangster i teatervärlden. Det är bara det är väldigt kul. Baby, det är lite mycket nu. De mejade ner Säl och Vin utanför en biograf.